Ja, kära vänner. Man kan ju snudd på bara skratta. Det är lite fantastiskt här, vill jag nog påstå. Det vill jag nog påstå. Nu ska man minnas några saker i det här. Och man ska vara artig. Man ska vara kall. Man ska hålla korten nära kroppen. Man ska inte rusa med den initiala, mer primalt eller primärt baserade känslan. Det är det allting handlar om i det moderna kriget. Det är allt vad informationshantering för med sig. Och vi skriver alltså den sista september, den 30 september 2022. Och imorgon är det lördag. Finns det risk för lördagsmys, kan man säga. Men nu är det fredag. Och då, kära vänner, äntligen så är det dags för ett fredagsmys. Ja, det håller på att utkristallisera sig en hel massa saker. Det är tider för det. Förändringens tidevarv har kommit. Förändringens vindar har börjat blåsa på ett allt mer tydligt sätt. Människor har börjat se. Människor ser en bild, en optik som gör att de inser tingens belägenhet i verkligheten. Det är en stor skillnad mot för bara några dygn sedan. Det går med en rasande hastighet som kommer att öka dramatiskt dessutom. Och som alltid så ska ni ha det största av tack för det ni gör i det här stingoperationsbaserade folkbildningsprojektet. Ni spelar en helt avgörande roll i det här landet. Så är det bara helt jävla säkert. Ja, otroligt. Otroligt. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Och som alltid, att ni följer de här Facebook-sidorna. Att ni funderar lite på vad olika människor kommenterar eller ger för respons på olika saker. Det är viktigt för att få en mer nyanserad bild var vi befinner oss. Om det här är längst fram och ni vet att det är sämre beställt längre bak, då ger det en fingervisning om vilken pedagogik man måste använda för att nå i mål med det här. Det handlar om att individen ska utvecklas. Det handlar om att individen ska revidera sina känslogrundande värderingar. Utveckla, släppa taget om det gamla, vilja gå till det nya, framåt i livet, utveckling, förändring. Det enda som är konstant i verkligheten, det är förändringen. Ja, och jag vet inte var vi börjar. Vi kan börja med lite sån här bankprosa eller ekonomiprosa kanske. Vi kommer tillbaka till det lite olika sammanhang och ur olika perspektiv idag, som alltid. Och världsekonomin är ju i ett dåligt, sällsynt dåligt skick, alltså även om inflationen inte hålls tillbaka. Alltså västvärlden räknar med att USAs president visar sina ledaregenskaper, men jag vet inte om det är mycket att hoppas på i det här läget. Det verkar dessutom som att det höjs röster till och med i olika sammanhang om att det här är liksom, ja, det är inte riktigt alltså. Han kan inte ens hållas till ansvar för det faktiskt. Han är, ja, senildement eller vad man ska kalla det i bästa fall. Ja, verkar lite så alltså. Och samtidigt så säger man då liksom till och med att det går inte ens att åtala honom alltså. Konstigt det där.
Han måste ha... Jag vet inte. Kan det vara värt lite åtalseftergift? Kanske man får ta det på ett annat vis. Mot att... Ja, som sagt, det beror ju naturligtvis på hur djupt rötan har trängt ner i leden från fiskens huvud. Kanske är det i princip hela stjärtfenan som är förruttnad. Vad gör man då? Vad har man för val? Vad har man för val? Ja, det är som det är, kort sagt. Och så var det nödvändigt att spela det här. Det kunde aldrig någonsin ha blivit på något annat vis. Om teatern kräver andra åtgärder och insatser efterhand, ja, det får vi väl se, helt enkelt. Det får vi avvakta. Det handlar ju i alla delar om befolkningen. Mm. Det går ju inte det här med att befolkningen kräver blod. Häkta eller frihetsberöva Hillary och hennes polare och avliva dem på Gitmo. Ja, men om det kommer fram, och det kommer ju komma fram i så fall. Vad är det här för någonting då? Det kommer ju vara en, ska man säga, sammanhållande kraft bland de människor som tycker att det här är väldigt en väldigt dålig utveckling. Den kommer ju växa. Är det smart att handlägga det här på så vis? Jag tror inte det. Jag tror inte att det är det. Kan någon som har planerat det tänkt på en sån sak? Eller var vi ensamma på jorden om att komma på det, tror jag? Jag är inte helt säker på det faktiskt, men nästan. Ja, sådär. Jag tror de här datorerna är duktiga i alla fall. Och ja, underlivsporslinet då, sin fragila mentala hälsa till trots, han misslyckades med att ta två kritiska steg för att stödja den amerikanska och globala ekonomin. Alltså, han stoppade inte flödet av kontanter från den federala regeringen, och det kunde han ju aldrig ha gjort, för då hade det nypt direkt alltså. Och han hjälpte inte den, och ja, som sagt, han hjälpte inte den amerikanska olje- och gasindustrin att öka produktionen för att få ner energipriserna, som i någon mån är beroende av valutamarknaden där. Det hänger liksom ihop där, och det sitter ju ännu tajtare med den här petrodollarfunktionen och allt det här. Mm, ja. Och han slösar pengar åt höger och vänster, verkar som. Och hans senaste dragen plan för att skriva av studentskulder beräknas då av Congressional Budget Office kosta i runda slänga $400 miljarder alltså. Och det här är ju sån här, världen står inför en ekonomisk kris, alltså USA måste vidta alla möjliga åtgärder för att dämpa inflationen hemma och utomlands. Tyvärr kräver detta beslutsamma steg av presidenten, och han är konstigt nog övertygad om att det går jättebra. Ja, det är ju liksom en antydan om man förstår vad det handlar om i alla fall. Men om man måste ta det här i steg, det kan man ju säga att det kan vara också. Men i stora delar kan man ju säga, varför måste de hålla igång det här då? Och hålla på det här viset. Det skulle ju kanske se lite uselt ut med det här haveriet om man inte har någon enda möjlig förklaring till att det var annat än att det var helt oundvikligt redan från den dagen som systemet sjösattes. Det är möjligt att det skulle få rätt många politiker att framstå i en rätt så trist dag. Man skulle kunna misstänka det. Det är fredagsmysigt alltså. Riktigt kraftigt fredagsmysigt alltså. Det är nästan extra dipp till chipsen då alltså. Mm, motsvarande. Ja, som sagt, och det är lite linje med det här kommer naturligtvis när häxmästaren från Angmar, the real, the old one, läromästaren till den här som är i filmen, alltså han som har funnits länge alltså, han som har gjort många av trollformlerna alltså varit chef för regleringsbankens styrenhet så att säga, Baselkommittén alltså. Ja. Vad säger han då? Ni vet ju om det är kanske han som har påverkat jordens banksystem mest regleringsmässigt. Ja, det är inte Montague Norman eller någon sån där. Eller ja, eller Thomas McKittrick, det är det inte. De är ju lite mer förenklade former på den här teoribildningen på den tiden. Alltså det vill jag påstå. Och nu är det lite annorlunda. Men det är naturligtvis vår egen finlandssvenske
Stefan Ingves som har stått i det här som en riktig schaman och estradör och upprätthållit förtroendet för systemet. Ja, vi måste säga fantastiskt, fantastiskt. Kanske inte så ändå. Men i alla fall då, för sakens skull. Jaha, money is what society agrees it should be. Ja, ja precis så, alltså should be. Ja. But it needs to continue evolving. Det är väl ungefär det vi var framme. Och man kommer överens om att det här är pengar och folk tror det där, och så är det någonting annat, till exempel att det har ett värde då, till exempel, och så är det egentligen bara räntebelastad skuld, och så kan systemet bli skuldmättat, då hade ju inte någon gått med på det där, till exempel då. Och det är ju precis, det är ju vad samhället kommer överens om att det skulle vara. Och när det visar sig här, ja, det var inte det ändå. Ja, det blir lite sådär bankprosaiskt helt enkelt. Och det här säger alltså Stefan Åsa Nisse Ingves på Swedish House of Finance Seminarium, The Future of Money. Och det kommer nu alltså. Mm. Det är ju lite sådär då. I pipelinen som vi har på omslagsbilden idag ligger en massa saker. Och en av de sakerna som inte syns där, men den utgör själva rören, alltså rörsystemet alltså. Ja, de där som brukar gå sönder. Ja. Men, och det här går också sönder nu. Det bygger ju på förtroende. Och ja, som sagt, vad pengar är. Inte vad pengar gör. Mm. Men det glömde folk så väldigt mycket. De glömde bara vad de gör, så de struntade lite grann i vad de är. Och det är en lilla missvisa som var ganska dyrköpt för mänskligheten i stort just nu. Mm. Ja. Och det kan man ju tycka får man ha sig själv, att man har sig själv att skylla. Mm. Men nu är vi där alltså. Nu händer det. Faktiskt. Ja, räntebelastade skulder utställda av privata banker. Någonting ligger i pipen för en genomgripande förändring. Så är det. Ja, kul. När vår historia upprepar sig, och det kanske inte är slumpen, eftersom tur det är ju trots allt när omständigheter kommer till förberedelse. Och det har ju varit lite rörigt kring de här gasledningarna under sista dygnen, om någon till äventyr skulle ha missat den detaljen. Och jag var lite förfärad först när det hände, därför att, vad ska jag säga, det... Alltså, jag tyckte nog att den geopolitiska signifikansen av det här är ju liksom, ja, det är lite som den tektoniska mått, alltså det är jordplattorna som flyttar sig så där, men det var ingen riktig respons på det där. Inte ens i de egna leden hördes det några, så det blev lite terapeutiska samtal internt istället så där av det där, och ja. De flesta tycker nu att det var lite dumt gjort att inte ta det där på större allvar, och sett till vad det håller på att utveckla sig till, så kan man nog säga att ja, det kan man fan ta med googla på. Ja, och nu helt plötsligt så en rysk säkerhetschef, han ja, utnämner och förärar då en uppenbar mottagare för brottsåtalet och sådär, som borde vara ett brottsåtal än så länge bara. Och USA kommer att vinna mest på att inaktivera den rysk-tyska gasförbindelsen och har ett rekord, alltså liksom en meritlista av sådana här attacker, säger Nikolaj Patrushev, en rysk säkerhetschef. Och ja, det gäller ju att måla upp det här nu på det sätt som faktiskt är bäst i sin opinionsbildningseffekt alltså. I förhållande till den utveckling man eftersträvar. För bara om man har opinionen med sig som vanligt alltså. Mm. Det är ju så. Det handlar ju mycket om det. Så egentligen kan man ju säga att det spelar väl aldrig någon roll vem som gjorde vad i det här gasledningsdramat. Så länge den logiska kedjan bär till saklig grund.
Men vi kommer återkomma till det flera gånger. Så. Jaha. Och ja, ganska så mycket av de första minuterna, eller sekunderna kanske också, efter att nyheten om explosionerna bröt ut och så lanserade hela västvärlden en aktiv kampanj samtidigt, alltså. Konstigt. Ja, sådär. För att tilldela skulden den som alltid pläga syndernas skuld bära då, alltså Ryssland. Mm. Men det är uppenbart att den främsta förmånstagaren först och främst i ekonomisk mening är USA, säger den här säkerhetschefen. Och det gäller ju att ta de här tre delarna nu, alltså. Mm. Motiv, metod och medel, alltså. Mm. Bryta ner det här. Ja, och faller en av de delarna, då blir det ju inte så mycket kvar av det andra, alltså. Och han jämförde veckans incident med attacken mot Nicaraguas oljeinfrastruktur i Puerto Sandino 83. Då koordinerade CIA-officerer baserade på ett fartyg förtöjt på internationellt vatten en räd av kommandosoldater som de hade tränat för att slåss mot sandinisternas regering, rapporterade amerikansk press just då, alltså. Mm. Den amerikanska spionbyrån tillhandahöll också höghastighetsbåtar för räden, då förklarade en CIA källa enligt Associated Press. Och ja, operationen var en del av Reagan-administrationens smutsiga krig mot Nicaragua, och vilket senare ledde till Iran-Contras-skandalen, alltså den här med Oliver North och narkotikahandeln, CIAs hemliga försäljning av vapen till Iran för att kunna förfinansiera latinamerikanska militanter eller miliser, avslöjades 86, alltså. Och det här är ju inget modus operandi på något vis som är nytt då, alltså det har ju faktiskt deklarerats öppet, så att så här har man gjort förr och har varit benägen att göra. Och är det så att man då tror att moralen kanske inte har blivit bättre, ja då är det ju fortfarande möjligt. Tror man att den har blivit sämre, ja då är det ju mer möjligt. Och ja, tror man att det här, de har blivit skitbra nu, ja då är det mycket mindre möjligt då, alltså. Mm. Men jag vet inte om man kan tro det faktiskt. Det verkar precis som att den här, så att säga, materialistiska utvecklingen i den meningen verkar missgynna det allmänna mer än vad det, ja, så att säga, några få av tycks ändå, alltså, bli allt och så där. Nej, det kan ju vara lite åt det hållet, alltså. Mm. Kan det ju vara. Och ja, det verkar vara nödvändigt att samordna våra ansträngningar för att avslöja hjärnan och exekutören av det här brottet, vilket är ett gott exempel för effektivt samarbete, säger han till sina motsvarigheter. Och ja, det kräver väl kanske lite grann då att det blir en samverkan då, eller så där som vi brukar säga. Mm. Ja, och då kanske man i den meningen tar ett steg, skulle man ju kunna tänka sig, om man säger det så här, alltså, med att man säger säkerhetstjänsterna som vill väl ska samverka här. Det får man nästan, för någonstans har de ju också sagt att det finns statlig inblandning, då implicit innebär ju det att nu måste vi se till att det är statlig, bara statlig inblandning med rätt syfte i den här delen, kan man säga. Det är lite grann som att nu går det här öppet då, eller man skapar en förväntning om att det kan faktiskt bli så här nu. Mm. Och det är ju svårt för de här länderna som Peskov säger då har haft hand om övervakningen av den svenska ekonomiska zonen och den danska. Det är Danmark och Sverige. Alltså det är svårt för dem att säga nej i det här. De måste ju fördöma det. Mm. Det måste de göra. Och om Ryssland säger att vi vill gärna ha ett samarbete i det här, det vill säga så alla får ge sin syn på det här, då är inte befolkningen dummare nu, utan tycker att det är nog det mest rimliga. Ja, annars så kommer det heta Russia, Russia, Russia och Putin, Putin, Putin. Så. Mm. Ja, det är helt oseriöst. Så kan vi inte ha det, alltså. Ska det bli fred till exempel, då måste vi liksom ha kommunikation. Alltså. Måste informationshanteringen åtminstone syfta till att nå det. Mm. Och det är ju lite grann det här återigen, alltså. Ja, fred och allmänt välstånd, det är liksom inte
fred och enskilt välstånd i den meningen att det är enskilt, alltså inte allmänt. Men sen kan ju då, så att säga, allmänt välstånd bidra till enskilt välstånd. Så, så är det ju. Det är mycket, mycket mer ovanligt att enskilda vinstmaximeringsintressen bidrar till. Det är liksom omvänd ordning det här, funktionsmässigt. Att det bidrar till det allmänna mer än vad det finns nöd och tvång, helt enkelt. Ja, det är ju lite sådär speciellt faktiskt. Och han noterade att USAs mål var att säkerställa strategisk och ekonomisk överlägsenhet över alternativa maktcentra. Även om Washingtons allierade har lidit mycket av den här politiken då. USA ersätter rysk naturgas med sin dyrare flytande naturgas då, eftersom blocket går för att frikoppla sin ekonomi från ryska energikällor. Alltså, hade det där inte hänt då, då kan man ju säga att ja, då hade ju Tyskland kunnat säga nej, vi kommer ju välja så här. Alltså. Men problemet är då får man inte riktigt det momentum man behöver i andra sammanhang, som till exempel gällande den skandinaviska teatern i det här. Man måste få upp det dit, det är som jag sagt, kanske med något enstaka miljontal tillfällen bara. Och lågt räknat alltså. Det här måste ju hamna någonstans. Förr eller senare, liksom, vad kan det vara? Är det svårt att se vad det håller på att hamna någonstans? Varför begärde Peskov ut underlagen för bevakningen som tillhandahålls av Danmark och Sverige för sina ekonomiska zoner? Kan det vara så att man till och med visste det innan? Och de här avstängningarna och grejerna, kanske var det liksom grejer, de här underhållen och så vidare. Jag menar, hur många bankrån har inte gjorts med trasiga bilar som har stoppat trafik och hej och hå liksom. Ja, inte ett enda va? Inte hela filmhistorien tror jag. Nej, faktiskt. Ni har helt rätt när ni säger det då. Ja, herregud. Det är lite så nu. Jaha, och man bör ju någonstans också beakta då att om ryssarna visste om det här underhållet kanske gick ut på att vidta någon skademinimering eller något sånt där. Så det gick inte så. Man skulle ju kunna tänkt sig att man har riggat den sektionen för att ta den smällen också. Det är ju liksom, för Ryssland är det ju fritt att vistas i de här sammanhangen, ja. Det här är ju mycket speciellt, får man säga. Ja, som sagt, det här är nödvändigt på ett rätt så ovillkorligt vis alltså. För att skapa vad som ska komma framgent och de momentum som krävs för att driva igång opinionsbildningsprocesserna. Det handlar om informationen. Det handlar om det moderna krigets beståndsdelar. Ja, och ja, vissa kritiker av Ryssland spekulerar att Moskva bestämde sig för att spränga sina egna gasförbindelser med Tyskland för att sätta press på EU. Och det verkar väl, det är naturligtvis så här att pågår ett samarbete inom ramen för det här globala folkbildningsprojektet. Och problemet med den djupa staten finns i Ryssland och Kina. Som sagt, och vem vet om den här metangasen är farlig? Ja, den är kanske lika farlig som radioaktivitet till och med. Det skulle ju kunna vara så. Men det lär ju utvisa sig hur det är alltså. Ja. Och folk börjar ju redan nu att flagga som anar oråd i busken här som har försålt sina själar till lägstbjudande, höll jag på att säga. Men ja, det är ju så till djävulen då. Lite sådär alltså. Ja. Det är lite så, och jag vet inte heller det här med rekordstora metanmoln över Sverige, och man har aldrig sett något liknande helt enkelt, och det kan man ju, låter ju väldigt dramatiskt får man ju säga, det måste jag ju tillstå alltså. Och
som sagt, det här med klimathysterin, liksom, det börjar ju gå dit här, att nu börjar man ju då säga att det, skatten måste höjas på allt, kött och vedeldning förbjudas för att rädda klimatet och så vidare. Och ja, ska man säga att det måste ju göras tydligt alltså, faktiskt. Och i Aftonbladet så skriver man alltså så här då, ett enormt metanmoln drog in över Sverige och Norge efter att Nord Streams gasledningar exploderat. Norska forskare är chockade över upptäckten, vi har aldrig tidigare sett något liknande, säger Katrin Lund Myhre som försörjer sig på den här typen av teoribildningar. Alltså. Det bubblar utanför den svensk-danska kusten efter explosionerna i Nord Stream 1 och 2. 96% av gasen som finns i de två rörledningarna består av metan. Och när det norska luftforskningsinstitutet NILU skulle räkna ut hur stora klimatutsläppen var, blev de förbryllade. Med många försiktiga reservationer om det faktiska trycket i rören och utsläppshastigheten beräknade vi först att minst 40 000 ton metan kan ha släppts ut i havet och atmosfären, säger forskaren Stefan Matthew Platt i ett pressmeddelande. Vi har nu gjort nya beräkningar och uppskattat att de första var lite fel. De här, nu var minst 80 000 ton metan har släppts ut från Nord Stream-rören. Och så. De senaste dagarnas utsläpp är 4 gånger större än vad den norska olje- och gasindustrin släpper ut årligen enligt NILU. Vi har aldrig tidigare sett något liknande vid något av våra observationer. Observatorier, säger seniorforskaren Katrin Lund Myhre. Och det är ingen fara för människor alltså. Och ja, bilder från forskningsinstitutet IKOS visar hur metanmolnet tar sig in över stora delar av Sverige och Norge innan det drar norrut alltså. Och ja, den senaste indikationen är att gasen rör sig norrut och kan ses över Svalbard om ett par dagar, säger Platt. Platt säger att utsläppet inte utgör någon akut fara för människor, men betonar dock att gasen som är 32 gånger kraftfullare än koldioxid kan ha en viss påverkan på klimatet. Alltså. Forskarkollegan Björn Samse tror dock att effekterna inte har så stor betydelse i sammanhanget. Om man räknar in effekten över 100 år säger man gärna att metan är 20 gånger kraftfullare än CO2, säger Samse som arbetar på klimatstiftelsen Cicero till NRK. Han påpekar att energiproduktionen och jordbruk släpper ut närmare 1 miljon ton metan per dag alltså. Det är klart att 40 000 ton är mycket och det är ett onödigt utsläpp som kommer ovanpå alla andra. Men i förhållande till all vår verksamhet, ja då blir det inte särskilt stort tillskott, säger Björn Samset. Och ja, jag vet inte. Det är klart att nu är det väl inte riktigt läge när Åsa Nisse står och pratar om nya pengar här alltså. Ja, för det är ju trots allt bankernas pengar som styr den ekonomi som kontrollerar den politik som innehåller miljö- och klimatpolitik. Och därför så adresserar aldrig klimat- och miljörörelsen problemet med pengar. Vilket implicit då gör gällande var de har sin hand som föder dem. Kan man gissa. Det var kanske inte så jätterevolutionerande sagt. Och som sagt, om det finns krafter då som motverkar den djupa staten, så verkar det ju nära nog ha begåtts grava tjänstefel alltså. Och om man inte har upptäckt då den här planeringen bakom det här terrorrådet alltså. Ska den här Kearsarge ha varit insyltad där? Och det är naturligtvis inte alla på den båten som insyltad. Nej. Så verkar det inte allt kunna vara. Nej, så gör man inte. Utan det är need to know basis då för ett fåtal. Och så finns det rätt så påtagliga straff på följder om man är lite oaktsam eller rent av obetänksam. Eller kanske rent av uppsåtlig då. Men då, ja. Och så vidare. Men då har man ju fattat ett dåligt beslut då. Om man har gjort det så och torskar. Ja, det är klumpigt, men kanske värt ett försök ändå, tycker många. Omfattningen av förstörelsen vid Nord Streams gasledningar indikerar att det var någon form av terrordåd, sa Kremls talsman Dmitri Peskov på torsdagen alltså igår. Incidenterna utreds av ryska riksåklagarmyndigheten samt svenska och danska myndigheter här. Och då har den här säkerhetschefen lanserat den käcka idén då, som jag tog i början här, att men vi kanske ska samarbeta. För vi vill ju alla ha
fram hur det här har gått till. Mm. Hur gör man egentligen när man avböjer en sån grej? Med någon form av bibehållen trovärdighet. Mm. Om Ryssland, vars ensak det här är, och händelsen som sådan är av sådan art natur att den mest berör Ryssland trots allt, alltså. Även om effekterna i sin tur i andra ändan är ganska påtagliga, men ändå. Ja. Ja, det där är konstigt, alltså. Och ja, explosionerna vid Nord Streams rörledningar är ett internationellt terrorråd med så kallade kollektiva väst som döljer de verkliga förövarna, sa den ryska underrättelsetjänsten. Ryssland har redan material som pekar på det västerländska fotavtrycket i att organisera och genomföra sprängningarna, sa SVR-chefen Sergej Naryshkin till reportrar. Jaha, så de hade redan, de visste redan om det här, för de har redan. Ja, det kan man ju säga, det kan man ju säga. Ja. Alltså det var alltså riggat på så vis, kan man nästan säga då i alla fall. Ja. Det var kanske så lite geofensat då, lite spatialdata och sån där läckra grejer alltså. Mm. Till och med bland underrättelsetjänster alltså. Jaha. Ja, det var så fan alltså. Ja, man vet ju inte. De här lirarna kanske är helt ute och cyklar å andra sidan. Och då får ju vi äta upp den hatt vi aldrig har på oss. Det vill säga, det är inte så jobbigt, men ändå. Och ja, antingen har de ju tokfel och vet inte vad de snackar om och sitter bara och ljuger. Eller så är det på något annat vis. Mm. Ja, och själva det liksom strategiska planeringssyftet med att spränga sin egen gasledning för att... Ja, det förutsätter ju någonstans det här att den djupa staten inte existerar alltså. För då blir det fel prioritetsordning om man gör så. Mm. Så det är återigen, jag tror jag har sagt det några gånger faktiskt. Och det är många gånger till och med. Ska jag säga så här, att själva grundfrågan är så, antingen finns den djupa staten eller så finns den inte. Mm. Och antingen, som till en följd av det, antingen finns det motverkande krafter och att de skulle vara så jävla korkade så att de enskilt gav sig på någonting som verkar globalt och som alltid kan smälla på från ett annat håll. Ja, jag vet inte om det är så jävla smart. Jag vet inte ens om det är värt att ta upp det längre för dem. Ja, som sagt. Ja, det är ju liksom viktigt det där, alltså, att tänka på det, alltså. Nu är vi nere på den nivån att antingen existerar den djupa staten eller inte. Mm, där vi kan börja där. Gör den det, ja, då skulle inte spelordningen bli särskilt lyckad för Ryssland genom att spränga sin egen anläggning då, sådär. Nej, det skulle det inte bli. Men det är alltså förutsätter att djupa staten existerar. Att det är en globalt verkande struktur. Bestående av globalister, globalistiska företag som kontrollerar regeringar genom sin företagskontroll av över telekominfrastruktur, kraftförsörjning, banksystemet, krigsmaterielindustrin. Mm. Det moderna krigets beståndsdelar. Helt och fullt. Mm. Ingen underrättelsetjänst klarar sig utan en telekominfrastruktur. Mm. Ingen, eller inget, utrikesdepartement på jordklotet klarar sig utan en underrättelsetjänst. Vem är det som bestämmer här, månntro? Mm. Vem kan det vara? Ja, det är svårt det där, som sagt. Och ja, tidigare den 28 september sa alltså Kremls talesperson Dmitrij Peskov att omfattningen av förstörelsen vid Nord Stream 1 och 2 ledningarna från Ryssland till Tyskland tyder på att det var någon form av terrordåd alltså. Ja, det är ju för jävligt alltså. Ja, det är ju inte bra. Mm. Det är mycket svårt att föreställa sig att ett sånt terror då skulle kunna ske utan inblandning av en stat, konstaterade Peskov. Och då kommer det där alltså. Fan vad konstigt hur det blir. Mm, lite märkligt alltså.
Och ja, vi får väl ta det här några gånger så det så att säga fäster ordentligt alltså. Och en stat alltså som sagt. Och Dmitry Peskov avvisade förslag om att Ryssland skulle ha sprängt den själv då. Som det var absurt tyckte han då. Och medan ryska åklagarmyndigheten förklarade explosionerna som ett internationellt terror då. De var ju liksom mera, och vad är det för jävla åklagarmyndighet som fastställer liksom? Jaha, liksom. Ja, eller förklarade gjorde de alltså. Jag vet inte. Det verkar vara fler som vet om det här alltså. Det verkar helt enkelt vara så. Och det kan ju vara så att man kanske inte ska ha rättsvårdande myndigheter som börjar köra för självständigt i det här läget. Det kan ju vara lite... För trots allt är det svårt att veta om man har lyckats röka ur all röta i det här. Torka upp alltså. Så det kan ju ligga lite sådär. Någonstans måste ju ligga liksom ett gränssnitt då. Då måste man ju bestämma sig där också. Och då blir det naturligtvis så att ibland, där måste det ju bli fel också. Med avseende på vidden på korruptionen. Så det måste ju bli lite sådana här kinapuffar och bränder och hej och hå liksom. Det här var nog inte en sån alltså, utan det här var en mer strategiskt gynnsam händelse. Alltså väldigt lyckat alltså på så vis. Och utfallet av det här kommer ju visa sig vara fantastiskt. Det är helt jävla säkert alltså. Och någonstans så med avseende på insatsen i trovärdighet så är det ju som det är alltså med sådana där uttalanden. Man kan ju liksom inte bara slänga sig som åklagarmyndighet med sånt där alltså. Det går inte. Det där är liksom inte riktigt skarp juristprosa om sig som så. De kanske är oskickliga med orden där på ryska åklagarmyndigheterna. Jag vet inte faktiskt. Ja, statsåklagaren kanske är obildad. Jag har ingen aning alltså. Sådär. Peskov talar i alla fall efter att det ryska utrikesdepartementets talskvinna Maria Sakharova tidigare på torsdagen sagt att incidenten vid Nord Stream-ledningen hade ägt rum i det område som kontrolleras av amerikansk underrättelsetjänst också. Se där, ja. Och visserligen var ju han Peter Strock lite vimsig där med kontraspionaget och åkte till England och hade sig hit och dit alltså. Ja, men jag tror ändå att liksom, FBI måste nog ha fått liksom någon... Det måste ändå vara så att om någon ska sköta den interna ordningen då för... Ja, där den verkställande handen utgår ifrån så blir det nog FBI. Då får man väl ta av vad man har som Kajsa Varg sa. Och det kan kanske inte alltid vara så lätt, det kan man ju se. Ja, sådär. Mm. Ja, eller hur? Så. Och CIA som sagt, de sorterar ju först och främst under den kategorin som vi brukar kalla för vad ska vi med dem där till? Ja. Så, det är ju liksom en rätt så stor del. Det är själva ryggraden i de där prylarna, inte hjärnan alltså. Den sitter ovanpå, så är det ju. Närmare ögonen, om man säger som så. Ja, och det här är ju liksom en amerikansk underrättelsetjänst, okej. Okay? Utrikesunderrättelsetjänsten. Ja, vilka kan det vara, ja. De där som dallbröderna började med, jag höll på att säga. Jaha, och... enligt Rysslands vice utrikesminister Alexander Grushko är Moskva redo att överväga förfrågningar från EU-länder, alltså. Och om en gemensam utrikes, det kommer liksom från ett nytt håll här. Det är inte bara några underrättelsetjänster, det är fler alltså. Som har kommit på den här briljanta idén. Utreder de senaste incidenterna på Nord Streams gasledningar till havs. Den ryska beskickningen till FN har begärt ett möte i FNs säkerhetsråd för att diskutera attacken. Och det här är ju intressant alltså. Kommer Sverige att ställa sig till det här fallet? Man kan ju inte. Alltså vad skulle komma fram om man... Om någon av de här människorna fick för sig en kväll att titta på mys. Eller ännu värre, titta på föreläsningar. Till exempel den här om framväxten av den djupa staten, alltså det militära industriella komplexet och underrättelsetjänstkollektivet. Den moderna tappningen alltså. I ljuset av telekom, infrastrukturell kontroll och kraftförsörjning. Ja. Till exempel, bara det.
Hur skulle det gå med den svenska folkbilden? Ja, det skulle gå som det borde, men frågan är, kan man ta det så stora tuggar verkligen? Kan man verkligen ta det så stora tuggar? Men och en annan detalj som jag har noterat lite grann så där i internationell press, så säger man liksom att det går inte bra nu för Sverigedemokraterna. Och det är nog så att det är nog ett verktyg faktiskt det där. Och jag är inte övertygad om att särskilt många är så särskilt medvetna om det. Och ja, det blir ju lite som det blir det där faktiskt. Det får man ju säga alltså. Men man kan ju tänka sig själv att sätta sig in i det, om man tar då, riksdagsrepresentationen i Sverigedemokraterna, och så tänker man så här, hur bra är de på de här frågorna som vi diskuterar? Ja, tänk om det visar sig vara sant, och vad hamnar de någonstans? Vad lämnar de någonstans? Ska de sudda hela internet sen då? Eller vad, liksom, låtsas att de visste om det där, men vi sa ingenting. Och, men du, gjorde du det? Visste du det verkligen? Men du bara ställa en enda liten kuggfråga om någonting, så lär man få svar på hur det är med den saken. Ja, kan man ställa några till för att vara säker på sin sak? Alltså, så är det också. Ja, det där är lite märkligt, är det inte det? Så det verkar vara, det där är någon form av, ja, vad ska vi säga, folkbildningsprojekt helt enkelt. Så kan vi säga. Det måste det vara, helt säkert alltså. Ja, Nord Stream kommer i alla fall att dumpa oöverträffade metangasnivåer, men det kanske inte har så stor effekt, hävdar nu experter. Ja, det kan man ju säga också. Och det här systemet som vi har i det här landet, det är ju lite som det är alltså. Och svenska och danska myndigheter sa att de hade upptäckt undervattensexplosioner med konsensus om att händelsen berodde på sabotage. Jaha. Ja, men då blir det ju liksom lite, ännu lite, då man kommer i förhållandevis tid alltså då, ja alltså, och det var ju de här, vem gjorde kopplingen liksom? Alltså, att det small, de här seismologiska institutioner och sånt där, de konstaterar ju de här smällarna. Det har varit smällar liksom. Men att de kopplar dem direkt till Nord Stream då, utan, det var det första de tänkte på, att det var där det small alltså. Ja, det är ju det där alltså. Och det, ja, kraftledningen då, som gick 500 meter därifrån. Jaha. Kanske den också fick sin kyss. Den råkade vara avstängd just. Ingen vet om den har påverkats av det där eller inte. Nej. Så också. Jaha. Ja, ja. Men det kan ju vara så. Man vet ju inte. Och operationen Nord Stream AG, ja, förstörelsen av gasledningen till havs är oöverträffad alltså, och tillade att det är omöjligt att beräkna hur lång tid som skulle behövas för att åtgärda den här alltså. Ja. Ja, som sagt, det är ju vad det är, kort sagt. Jaha, arbete med Nord Stream ett rörledningen som fortfarande är fylld med gas då har avbrutits sedan i augusti på grund av problem med reparation av turbiner, det här kända Siemens-caset då alltså, till följd av västerländska sanktioner mot Ryssland. Och ja, man kan väl säga lite grann så att det luktar ju lite grann i alla fall så här. Och det här var ju som till följd av det här med den här speciella operationen i Ukraina. Vi kommer tillbaka till den. Men det verkar nästan som att det finns i alla fall, vi ska inte helt förkasta möjligheten till att man visste om att det här skulle äga rum. Alltså scenen riggades på något vis i det här, och man hade den riggningen under kontroll alltså. Man kanske eventuellt hade den på, ja, känn för länge sedan alltså. För hur är det där egentligen med de här infiltratörerna? Jag håller på lite med sån här verksamhet faktiskt i samband med statlig
verksamhet. Mm. De här som är på insidan. Hm. Det är ju liksom första. De kör ett grej, en grej liksom, och sen måste man dra ur dem igen. Det är inte så att man sätter dit när man har en aning om var det här ska någonstans och sen kör man in dem. Och sen får de vara kvar så länge som det inte äventyrar alltihopa. Mm. Och ju längre desto bättre naturligtvis. Mm. Så gör man ju. Just det. Mm. Så oaktat geofencing och geospatial data så finns det fler ben på den stolen. Mm. Den står stadigare än man tror helt enkelt. Så är det också. Jaha. Och det blev ju strul med Nord Stream 2 och myndigheternas tillstånd då. Som sagt, men efter att Ryssland erkänt folksuveräniteten för folkrepublikerna Donetsk och Luhansk, då DPR och LPR, stoppade den tyska regeringen pipeline-certifieringen, och det var det som satte stopp för det där. Och ja, Baerbock säger att projektet faktiskt är fruset. Ja, det där är ju lite som det är. Tänk att man inte kunde räkna ut det där från rysk sida. Och så hade de sökt om det där, och de svarade ja snabbt. Och det, alltså, om man tittar på tidsaxlarna, det ser ut som det skulle kunna vara planerat faktiskt. Det gör ju det. Men eller också är det slumpen, och det är bara tur alltså. Mm. Ja, ja. Och vad ligger i pipen samtidigt nu när det här eskalerar egentligen? Det är lite Durham. Mm. Exponeringen av den djupa staten i USA, det amerikanska valet, Joe Bidens hälsa, det ekonomiska haveriet, Hillary Clintons historik ur en rättslig, eller ett rättsligt perspektiv skulle jag kanske säga egentligen. Ja, det är ju fantastiskt måste man säga, det är inte små saker. Det är det minst han inte. Och ja, det går löjligt bra nu för det svenska CIA-företaget. Och det här måste nog kanske ändå, det var en svensk som var chef för det där. Mm. Jag vet det fan alltså, om inte det kanske är en del av det här, alltihopa. Eller sket man i en massa olika perspektivvinklar. Alltså, man tyckte det gör ingenting för helheten. De finns där, men finns inte. Ja, och det är ingen som kan stoppa något i dem heller så att de förstör någonting. Nej, så är det ju. Ja, det här med kungahusen är ju lite på tapeten alltså. Mm. Släktskapet dem emellan i det här. Helt plötsligt dök den djupa staten upp. Eller hur? Ja, men så var det ju. Bara från en dag från till annan alltså. Så. Ja. Och vi får väl tillstå nu att vi får ett hyfsat rätt i det här. De som inte tycker att den skandinaviska scenens betydelse förefaller mer uppenbar får väl tycka det då. Men vi kommer tycka det så i alla fall alltså. Och Ukrainas roll som momentskapande opinionsbildande faktor kan ju faktiskt anses vara välbelagd alltså. Och precis som vi har sagt skulle det bli fallet i det här. Och sen vad ligger i pipen? Det är liksom det som kommer nu då kan vi säga. Så kanske, sen kommer det naturligtvis lite mer, det ska blåsas upp mer, och vi är nog inte helt främmande för det här med att man så att säga utsätter den svenska befolkningen för lite riktigt tryck helt enkelt. Så de är inte vana med att, ja, så att säga, få näsan inslagen eller tappa sina tänder eller såna här grejer alltså på gatan. Nej, jag tror de behövde lite mer sånt faktiskt, inte utan alltså. Ja, så om vi nu vidare, ja, så att säga, ja, eller så här, om vidare de mest rabiata Rysslandshatande länderna befinns inblandade i Nord Stream-incidenten alltså.
Typ lite grann i enlighet med vad... För det är ju så att du inte, alltså USA och CIA har ju inte gjort det här helt själva. Det finns ju inte någon möjlighet. Alltså. Och de här filmerna får vi som sagt se hur det blir med. Ja, det lär ju kunna bli någonting det. Och om ryssarna visste om det där, varför... Ja, som sagt, det... Någon bestörtning verkar inte direkt vara överväldigande från det hållet heller. Ja. Och det får man väl räkna med, och därför säger man att de har gjort det själva då, då. Ja, jag vet inte. Men det stämmer ju dåligt med här om den djupa staten existerar alltså. Det blir ju åter, man kommer tillbaka till det hela tiden alltså. Och ja, om vi nu finns inblandade i det här så kan vi nog faktiskt också tänka oss. Och det räcker ju återigen alltså, det räcker ju med frågan då, finns den djupa staten alltså i det här? Är det liksom en entitet som är redo att begå brott? Ja, de har ju hamnat i vissa rättsliga kontroverser genom åren. Till och med det har inte ens gått att dölja i den utsträckning som det förekommer nu. Alltså, nej, det är så mycket är det alltså. Och ja, som sagt, imorgon då är det en ny dag. Alltså, då är det lördag. Och vi kan med tillförsikt se fram emot en verkligt, verkligt, verkligt röd oktober. Jakten på röd oktober alltså. Ja, som sagt, titta på de gamla filmerna som är från Connery och Sam Neill och rollfiguren Ivan Putin. Vad skulle den där göra egentligen? Det var ett smygverktyg alltså. Reaktordrivare. Hon kunde gå ända upp in till den amerikanska kusten. Och... Man skulle kunna säga att sånt verktyg för militärer inom den djupa staten i Ryssland eller för detta Sovjetunionen. Det hade varit lite tokigt va? Trots allt, det kan inte ha varit så roligt liksom. Man var en del av det sovjetiska etablissemanget som professor i planekonomi till exempel. Ena veckan, då var man det. Nästa dag, då var man arbetslös och alla tyckte man var en riktig idiot som inte kunde räkna ut det här. Känns det igen? Ja, det gör ju lite det. Som sagt, nu gäller det att hålla övergången så stillsam som möjligt. Det kommer inte finnas något behov av att piska upp stämningen alltså. Under inga omständigheter. Artig kall och kort i den här kroppen innebär att man kan vara torr i sin prosa och man kan vara sarkastisk. Det kan man vara, men så mycket längre. Inte läge liksom nu riktigt. Jaha, Hultqvists varning kan gå mot ett mer spänt läge alltså. Och Hultqvist varnar alltså för dagens lilla event då att Ryssland då formellt annekterar fyra ockuperade regioner i Ukraina. Och då kan han alltså hävda att kriget sker på rysk mark, säger han till TV4s Nyhetsmorgon. Då använder man det för att trappa upp och eskalera de olika krigsaktiviteterna man bedriver. Men det spelar väl ingen roll eftersom de är helt slut, ryssarna håller på och tvingas lägga ner all militär verksamhet ungefär alltså. Så vi kan gå mot ett mer spänt läge och en hårdare situation alltså därför. Han delar Säpos bedömning om att hotbilden mot Sverige är breddad och fördjupad efter det misstänkta terrorattentatet mot Nord Stream. Jag vet inte jag. Som sagt, det är väl inte så mycket liksom att be för egentligen det här. Och vi kommer tillbaka till det också det här med, men vad gör egentligen Vladimir Putin med de här inkallelseordrarna? Och sen, varför gör han så där för alltså? Och sen kan man ju säga att alltså, samma dag som de här smäller så invigs ju den här nya gasledningen från Norge då, alltså norsk gas. Men det ser inte alls ut som att det finns liksom, och på amerikanska medier så gör man faktiskt det här. Men här Doug McGregor till exempel, han är lite sådär check, för han säger då liksom att Norge har de här då resurserna att göra det. Och det vet inte jag
Om nu Norge är sådär särskilt känns för sin undervattensverksamhet. Så jävla kända är de i alla fall att när det gällde då till exempel Tirpitz som låg i en norsk fjord där, så var det då fan inga norrmän som var ute och badade. Och överhuvudtaget var det inte norrmän, den norska motståndsrörelsen är lite omskriven så här, men något mer oklart vad de gjorde. Däremot synes den här ledaren för norska motståndsrörelsen, hur fan blev han ledare egentligen där? Var inte han som sålde reaktordelar, kärnkraft, sålde på Israel? Det hade han ju sagt redan innan de hade blivit Israel också. Det var ju sådär konstigt, ja just det. Det där verkar konstigt. Ja. Kanske de ska ha oss en släng åt levern också. Norrmännen. Mm. Att vi ska ha vår del, det tror jag inte är omstritt överhuvudtaget. Det råder inga delade meningar om det i alla fall. Ja, det där är mycket märkligt måste man säga. Varför säger då MacGregor, som är ändå, får man säga, en riktig militär? Mm. Varför tar han upp Norge överhuvudtaget? Vore det inte lättare att ta upp Sverige? Jag menar, alla vet ju att det inte sålts en enda norsk ubåt utomlands någonsin. Och dessutom har det sålts så många. Och, ja, vad ska man säga? ThyssenKrupp, Kockums. Alltså. Ja. Det var konstigt det där. Alltså. Det var konstigt. Men det handlar om någon form av opinionsbildning här. Alltså. Mm. Kanske lite reflexiv kontroll inblandad. Skulle kunna vara, skulle kunna vara. Ja. Danska drottningen tycker livet är en fest. Så hon tar bort barnbarnens titlar helt enkelt. Och barnbarnen uttrycker att de är i chock. Alltså fruktansvärt alltså. Och man har bestämt att prins Joakims barn, alltså drottningens barnbarn, inte längre ska kallas för prins och prinsessa, utan de ska bli grevar och så vidare. Mm. Ja, det är ju där, var ju för jävla elakt alltså. Mm. Reaktionerna här i Sverige blir omedelbara. Vad är det för jävla dravel? Vad fan tror de att de är? Och så vidare. Går en två dagar, så händer något med det svenska kungahuset. Ja, då kommer de ihåg vad det danska. Ja, det blev ingen stärkande insats för det svenska när det händer något där nästa gång. Det kan man ju säga. Mm. Verkar någon ha kunnat tänkt på det här? Jag vet inte faktiskt. Och är man lite fräck då och föregriper händelserna, som vi naturligtvis har gjort då, så kan man väl säga då att ja, det här har ju besjungits många gånger av till exempel Karl Gerhard, och det här med under Gustav Adolfs och kung Karls dagar stred och svenskarna är eld och köld. Svea rike styrdes efter egna lagar och ett lejon bar det i sin sköld. En igelkott blir ett symbol för vårt land. Men jag vet den som är mer aktuell och sann. Det är den ökända hästen från Troja. En av demokraterna sadlad och skodd. En samlingskrake för slott och för koja. Med stora skygglappar, rädd att bli beglodd. Vårt gamla lejon blir fort pensionerat när Hesa Fredrik för första gången kött av Bagge blev till får ondulerat, därav Rutger fick essen, stackars nöt. Ja, det är ju vad det är, och det går ju vidare så här. Men har det ej snart gått upp för det loja att hela världen både fattig och pamp, att det är den ökända hästen från Troja som hela tiden kallats för min kamp. Jag vet inte om det här blir mig jättemycket tydligare. Men nu är jag i och för sig lite före vad det här ska bli. Alltså igen, så alltså. Men det går bra med er, tror jag faktiskt. Så det här är ett jävla mysigt fredagsmys, vill jag ha sagt också. I den meningen. Och jag tror att det blir bara lättare alltså. Och det här, den här ondulerade, det här, ja, ondulerade svenska lejonet, alltså det är då Gösta Bagge, nationalekonom och så vidare naturligtvis. Alltså, jag vet inte om han kanske till och med gillar Stockholmsskolan, skulle man kunna tänka sig. Ja, lite ditåt faktiskt. Mm, sådär, helt enkelt. Gösta Bagge, han gjorde några skolreformer också, till exempel en, och han införde en skola, för det är 1944 om jag vill minnas. Den tyska skolan, va? Mm.
Ja. Bagge Holmberg och Wellander, hans språkprofessor där. Så nästa man att hålla ögonen på nu, det är den här Gösta Bagge. Och se vad han gjorde och inte gjorde. Att han var skolminister och svarade för skolreformer, det var kanske inte så konstigt. Men han införde ju tyska skolan med fyrered samtidigt. Så man vet ju inte, det kanske var det verkligen helt lämpligt det där alltså. Och som sagt, ja, hela tiden har kallats för min kamp. Jaha, jag kände hästen från Troja. Ja. Mm. Grekisk rakborste i vår hatt. Mm. Med höjd tar vi fram våra bågar och stormar Troja från insidan. By natt. Ja, det där är lite, så att säga, eljest. Och Gösta Bagge är väl värd att ha i kartoteket, eller på sig, men i biblioteket bak i barkarna. Så där. Det var viktigt, tyckte jag, idag att ta upp det alltså. Och ja, och orsaken då spekuleras det i, och då säger man då till exempel att orsaken är att danska staten har slut på pengar och inte längre råd att betala ut apanage. Och man kan väl säga så här, det var väl den rätt kortsynta varianten ändå. Man kan väl säga så här att om man tittar bak på det här då, hur det har sett ut och så vidare, så finns det i svensk tidskrift och en gammal upplaga sådär. Och det handlar kanske om det juridiska systemet. Det kanske handlar om abolition till exempel. Mm. Det handlar om hur de skandinaviska länderna, nordiska länderna, så, förhöll sig till Tyskland i det här. Mm. Vad man gjorde, varför det blev det så olika för. Mm. De två blev liksom ockuperade. Mm. Och ett behövde man inte ockupera. Och de ägde dessutom aktier i moderbolaget IG Farben. Tillräckligt mycket för att köpa Warburgbanken under trovärdiga former. Ja, men det måste ha varit en slant ändå. Mm. Warburg som var med och skapade Fed. Ja. Mm-hmm. Och så att det svenska riksdagen, en annan del av familjen och så vidare, så här, samtidigt som de andra sätter. Ja. Vid tiden för rysk-japanska kriget och det där, och gynnsamma avtal med Kina och så där. Men de känner inte varandra. Nej, de gör ju inte det. Det är det som är prylen alltså. Ja. Och där kommer den här själva juridiska delen av det här, var kungahusens roll alltså för den nuvarande juridiska ordningen. Mm. Kan det behöva vara så att man måste tvätta ur det här då? Ja, men jag vet ju inte det. Alltså man får ju bara den, om man slår den här, jag la upp den här länken, alltså så svensktidskrift.se, dagens frågor 44 där alltså. Och sen lite grann om det här med då käre Bagge, Gösta Bagge där. Mm. Och sen lite ökända hästen från Troja för att sy ihop det här ur ett större geopolitiskt perspektiv. Jag skulle kunna gissa vilt alltså på att det är en mycket, mycket stor och avgörande del i det här. Mm. Hur var det egentligen med Danmark där? Sitter inte chefen för underrättelsetjänsten, militära underrättelsetjänsten, eller om det var vanliga underrättelsetjänsten, men jag tror han var militär i alla fall. Oh. Mm, jag tror att det är det senare. Mm. Vad hade han gjort? Han hade upplåtit upplåtit det danska telekomsystemet till amerikanerna för avlyssning av svenska politiker. Och han har suttit i häkte sedan dess och fört ett märkligt väsen. Alltså, han verkar inte så jävla underrättelsetjänstisk. Alltså, han är en panikslagen för att han ska sitta på kåken. Eller? Men alltså, han alltså, det är, visserligen är ju Putin knäpp på alla sätt och vis, va? Som gammal underrättelsetjänstmänniska. Men de andra brukar i alla fall vara, liksom, de brukar vara spantal åt andra hållet. Liksom. Det är inte, liksom, inte den, det är inte den typen av jobb där det är lämpligt att vara en yvig jävel om man inte har ännu mer kontroll på sig och kan hålla en ganska hög svansföring i teatern. Så. Mm. Ja, det är lite sånt där kanske. Bra att komma ihåg nu. Mm. Faktiskt. Det är nog jätteviktigt för vårt svenska vidkommande i alla fall. Jaha,
Och som sagt, med reservister alltså som ersätter reguljära enheter i östra Ryssland alltså. Och i svenska medier så tror jag att det kommer ju liksom folk som har gjort 5 minuters ingenting i militära sammanhang. Och samtidigt som de kallar in folk som blir frihetsberövade. Och de hävdar direkt då att det här är av politiska skäl alltså. Och det är det att vi är emot Putin. Ja, men inkallelsen har väl inte med det att göra. Det kan ju ingen hävda. Det är ju på grund av vad som sker. Man måste ju hjälpa och rädda dem numera efter den här dagen då. Ryska enklaverna i som var i öst, före detta östra Ukraina alltså. Det krymper nu Ukraina. Och då blir de beskjutna då, så blir det påskjutning på rysk territorium och rysk befolkning. Och det är ju kanske inte helt lyckat, nej. Och gör man en sån där grej som man växlar upp det där, då tillför man då mer resurser för att så att säga säkerställa att man kan hålla terrängen. Eller skiter man i det då när man gör såna här grejer med hela världens ögon på sig och så vidare? Nu pratar vi opinionsbildning bara, inte vad som sker egentligen eller har skett till grund för det här. Utan vi måste spela ut i teatern resonemangsmässigt. Han måste ju rimligtvis sätta till resurser, det, så är det ju alltså. Och de här Ukraina-älskande, gripna, inhemska ryska oppositionella då, de blir då alltså inkallade och de är ju uppmanade av Vladimir Putin att följa honom in i döden, va? Antingen de vill eller inte, mer eller mindre då. Och det här med, när svenska medier då skriver att det är man övergivande den rysktalande befolkningen, man ska lämna det där, det är, och varför går han med då på att de här ska bli ryska om han är ändå tvungen att dra sig tillbaka? Då han får ju liksom, vad ska han hävda? Nej, vi kunde inte försvara er så ni fick dö allihopa. Det kommer ju bli jättebra för hemopinionen i Ryssland då i så fall. Det måste man ju säga. Det måste man verkligen säga. Så, men det är möjligt att ryssarna är lika korkade som svenskar alltså i det måttet. Men jag har faktiskt inte riktigt, jag tror inte det. De har varit med mycket mer i så att säga verkliga livet. Och de har inte haft fred i en passiviserande och fördummande fred. Inte en upplyst och medveten befolkning. Alltså. Nej, det var inte det. Och ja, de är mer på tå helt enkelt. Och ja, man har ju faktiskt från rysk sida alltså uttryckligen sagt att angrepp på den ryska regionerna utgör ett angrepp på Ryssland, och då måste man ju faktiskt ha mer resurser i anspråk tagna för att uppnå tillräcklig handlingsfrihet i manövern då. Alltså man måste ju, för kommer det, man behöver ju ett visst antal stationära enheter där nu alltså. Det är ju så alltså. Och var det tar vägen sen, ja, det återstår ju att se då. Att Tyskland behöver sin gas och transiteringen kan lösas genom Ukraina som den gjorde innan då. Det är ytterligare en parameter i det här, och det är ju inte särskilt avancerat att tänka ut det heller och sådär. Och det i sin tur, om nu vi då teoretiserar lite kring det här med hur mycket reguljär verksamhet finns det kvar alltså? Hur mycket finns det kvar? Från början gick man ju in då med för att säkerställa då att det är inte de här värsta nassadorerna håller på för mycket nu. Och inte de här biolabben skapar möjligheter till användning av massförstörelsevapen alltså. Med enorma mänskliga lidande som konsekvenser. Det kan man ju tänka på i det här. Och om man nu så att säga pacificerar Ukraina nu.
Ja, då blir det ju som det blir då, och om då man i det fallet från tysk sida väljer att ta gas transiterad genom Ukraina. Det kommer ju bli superpopulärt hos dem som fortfarande står och skriker att det är Rysslands fel allting. Det kommer ju verkligen, det kommer bli en succé, alltså helt säkert. Ja, och det blir ju lite samma resa med EU i den delen då. Det kan man ju säga så här, det är två riktiga sprängkilar som ligger på lut här nu och slås in i det här. Och det är ju också säkert väl värt att reflektera kring då. Och de ryska styrkorna står troligen inför ett nära förestående nederlag i staden Lyman in och rösta Ukraina, skriver tankesmedjan Institute for the Study of War alltså. Och ja, som sagt, det är ju vad det är då naturligtvis. Den här översten Doug McGregor alltså, han är jävla bra alltså på analys. Men däremot så har han inte det där som Karl Gerhard skaldar om i sig. Alltså, han har en fin soldatheder helt enkelt så. Det lyser verkligen om det. Men verkligheten är nu en gång den att det finns en befolkning från Sverige. Ja. Där är man skolad och konstituerad av då Bagge Holmberg och Welander och sådana här fina människor. Gunnar Alva och så vidare. Mm. Skolväsendet, skolreformerna. Man har ett visst sätt att se på sig själv i förhållande till andra. Vi sköter oss själva och skiter i andra. Vi tänker främst på oss själva. Och vi skiter i alla andra. Mm. Så. Och så vidare. Sån är inte Doug McGregor. Han omsluter inte det argumentet eller det synsättet. Det är skillnaden. Han är liksom en ädel typ alltså. Mm. Svenskar kan bli ädla när de släpper sina svenska känslogrundande värderingar. Då kan det lösa sig. Men intills dess, ja, då är det som det är. Alltså. Och det gör också att McGregor, han glömmer liksom bort alltså falskheten i det här. Alltså. Och han vill ju inte uttala sig om då huruvida, han kan inte belägga att det är någon form av amerikansk koppling eller CIA-koppling. Han vill inte ta det i sin mun. Alltså. Han vet bara att vi vet inte det. Så, ja. Så sen kan man tro vad han vill alltså, men han skulle aldrig säga det alltså. Så. Och ändå är han inte blyg alls för att säga en massa andra saker om det här systemet och så vidare som ja, inte uppskattar de djupa staten, men just det här alltså. Det här dubbelspelet, den här ökända hästen från Troja alltså. Det blir liksom alltid en illojalitetsförklaring i någon mening ju. Så är det. Ja, speciellt alltså nu i de här tiderna, det kan vi ju säga. Och våra svenska skyddsrum är i fantastiskt skick, eller funktionellt skydd eller funktionellt skick i alla fall. Och jag vet inte vad man ska säga. Ska vi bli rädda nu då? Kommer kärnvapnen alltså? Ja, faktiskt. Och frågan är ju, vad är de här kärnvapnen egentligen alltså? Det kanske är så att du skulle veta lite mer om de här. Förstår den verkliga innebörden av atomvapnet, tror jag var någon som sa. Var det inte det? Vad menar han egentligen med det? Skulle han kunna mena det här också? Kan det vara flera saker han menar? Ja, just det. Det kan det vara, ja. Ja. Nej, det måste vara en mest. Det bråkar om det mest bara. Det är bättre. Vi brukar göra så. Alltså, plägar göra det i det här landet. Ja. Spännande värre alltså. ABB har fått lite böter då, 325 miljoner dollar, alltså, eller räknar med att få i alla fall, så de reserverar det i sin ja, bokföring då. Och ja, vad ska vi säga egentligen? ABB säljer det här grejen med Hitachi där. Man kan säga så här, det är ingen vidare konsolidering, det är inte konsolidering i alla fall av Investors makt, det är helt säkert. Det är inte det handlar om. Och så att säga, Hitachi har ju inte varit, hade inte varit, det är ju rena Hirohito-köparna. Alltså. Men jag vet inte ändå nu längre i den meningen. Kan de ha tänkt på det? Det måste de nog ha gjort faktiskt. Ja.
Det kanske de har tänkt på för länge sen. Så det kanske fanns till och med, vänta, dolda optioner, sådana som Investor själva alltid använder sig av. Alltså, okej, sådana, ja. Ja. Det kan man använda mot dem också. Det fungerar åt det hållet också när man ska, så att säga, aha, så dumt. Mm. Ja, ja. Ja, men så kan det vara. Så kan det vara. Jaha. Och ja, i Calcutta så är det ju fan med världsrekord. Alltså, nu kan man inte ens... allting går så krokigt där alltså, så det liknar ju ingenting. Alltså, den norrländska moralen är alltså en särart i den skan. Alltså. Det verkar ju uppenbart. Alltså. Det blir bara värre. Och nu har de inte ens klarat av att upphandla raka gatsträck alltså. Ja, jag vet inte. En lite sådär speciell grej. Det är ju liksom hela tiden sån här. Det är inte han Sundsvalls oligarken så jag vet inte vad alltså. Det är hela tiden saker. Och nu, alltså ska jag berätta först. Eller jag får ta den här först istället. Thomas Willer i Bergsåker förbryllar. Alltså grannen, de måste känna sig lurad eller vad som helst. Alltså. Och, SVT i Västernorrland fick in ett tips om att ett villaområde står tomt i Bergsåker utan sig nybyggt också. Och, så här. Och för 3 år sedan flyttade flera familjer in i de nybyggda husen i Bergsåker. Idag står 5 av 6 villa tomma. Och som sagt, man kontaktar de här husägarna för att få information, men de meddelade via sin advokat att de skriver på ett sekretessavtal och inte får uttala sig. Och då kan man väl säga att det låter ju som att hustillverkaren vill liksom, ja, löst ut de här på något vis och ja, sådär och så. Men en rolig grej, en detalj i det här, är att alldeles i närheten finns en stor skogsfastighet, eller en så stor, med stor, ja, det är rätt stor i alla fall. Ja. Och den där skulle säljas då, och budgivningen var förväntad då och slutade ungefär på 10 miljoner. Och sen var det en märklig grej som hände alltså. Sen var det lite trissning på det här och ja, då kom det in då liksom någon... Ja, för det var 2 parter alltså som bjöd mot varandra. Ja. Och pang, så kom den i 3:e plan. Och överdubblade budet. Alltså de här förväntade 10 förvandlades blixtsnabbt till 25 avslutade budgivningen. Mm. I anslutning eller i närheten av det här så finns det en massa, eller massa ska jag inte säga, men ett antal rätt stora och dyra vägbyggen mitt ute i ingenting. Och i vägsträckningen på den här vägen som går mellan E14 och E4. Mm. Verkar som att det är lite längre bort mot vattnet till då, så verkar det vara något logistikcentrum på gång alltså. Mm. Det är liksom själva området där som mellan tvärförbindelsen mellan E4 och E14 och järnvägarna då. Man skulle ju kunna tänka sig att någon typ som är intresserad av det där logistikcentrumet skulle vilja ha fastigheter i anslutning till det. Mm. Man skulle kunna tänka sig i alla fall, det vet inte vad som. Ja, så kan det vara. Var det några som var i Calcutta och förhandlade? Det var inte där oppositionen inte fick vara med på förhandlingen och Dumbodil höll låda där. Ja, var det inte så? Jag tror det var det. Ja, konstigt det där alltså. Mm. Det verkar skorpa ihop sig eller liksom klumpa ihop sig. Det verkar precis som att det är planerat. Avståndet till Kubal och Deripaska är inte överväldigande om vi säger som så. Alltså. Det går att promenera dit utan jättestora besvär i vart fall. Ja, kan man ju tänka på när det brinner i vägarna. Mm. Jaha. Och som sagt, det är mycket som ska ske nu inom ungefär 2 veckor. Alltså. Det är 2 veckor är vad FBI har på sig att lämna ut innehållet i Seth Rich laptop. Alltså. Mm.
Julian Assange utlämnande ligger fortfarande i pipen alltså. Twitterstämningen är om cirka 2 veckor alltså. Kristersson, han vill ha 2 veckor. Och Nord Stream behöver ju tid för att de här ska tömmas, de här. Några veckor. Och Danchenkos rättegång i USA där. Här, allting kommer in genom Sassmanfönster. Det har vi nu växt till en hel kortsida på laggården helt enkelt. Det är ingen logdörr längre. Nej. Ja, det där verkar vara lite speciellt alltså. Och möjligtvis är det ju nu faktiskt så att den här bilden med Vladimir Putin, Xi Jinping och Donald Trump och Recep Tayyip Erdogan kanske faktiskt har lite bäring på verkligheten, jag vet inte. Det skulle kunna vara så faktiskt. Det skulle kunna vara så. Ja, och det kommer som sagt mer idag. Var så säkra. Och Sverigedemokraterna vann då liksom på Making Sweden Great Again alltså, och vad betyder då det här? Epoch Times har gjort ett reportage alltså, och vi tror inte det betyder ta itu med skuldmättnaden, globalistfamiljen, men vi är inte säkra naturligtvis i det här, och vi är inte så säkra på att särskilt många i det partiet är särskilt insatta i de här frågorna ur de perspektiv som gäller i verkligheten, och att de skulle vara delgivna någon information i de här sammanhangen, det får man nästan se som lite osannolikt alltså. Då får de vara utsatta för rejäla hot om rejäla påföljder i så fall. Jag har svårt att se det, men jag kan ju ha fel i den delen. Och ja, som sagt, som vi sa från början eller i början på det här myset, så ja, det är nog mer ett verktyg helt enkelt. Det är trots allt så att det bygger på folkbildningen. Det bygger på den enskilda individens självförståelse, sin självbild, sin självkänsla. Och jag läser och säger alltså, men nej, den kostymen är alldeles, alldeles för stor. Så är det. Jaha, och barnen stoppas, Ukrainas flagga förbjuds under EM i junior-EM i boxning. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Ja, faktiskt. Dominion, Facebook, CFCL och utgör då med flera de CLC och Mark Zuckerberg och hans fru alltså, som ja, de har liksom blivit stämda då av, och det här är ett case av stort nationellt intresse. Och ja, vad ska vi säga, det har tagit lite rättsligt, fått lite rättsligt fäste nu, just nu också, av alla jävla tidpunkter. När det inte finns några som helst möjlighet för den djupa staten håller på att opinionsbilda kring det här i någon negativ mening. Ja, det är ju lite udda, det får man väl säga ändå. Tillsammans med de andra grejerna som sagt, det, jag vet inte. Kanske är planerat så att det ska vara så alltså. Jag vet inte, det udda helt enkelt. Och ja, den tillfälliga skattesänkningen på drivmedel efter Ukraina-krigen löper ut idag alltså. Men redan lördag morgon då, så risken stod för att bensinen och dieseln kostar minst 1,31 mer alltså. Och ja, det kommer ju någon sån här, man undrar ju då liksom hur det här egentligen fungerar alltså. För man säger så här alltså, vi har ingen insyn i hur drivmedelsbolagen prissätter, men när sänkningen infördes så genomfördes den samma dag, säger Jessica Alenius, vd för Drivkraft Sverige, branschorganisation för drivmedelsbranschen. Vi har ingen insyn, alltså vänta nu, branschorganisationen för drivmedelsbranschen har ingen insyn i hur drivmedelsbolagen prissätter. Ja, vad är det där för jävla, vad gör de då på jobbet? Det kan man fråga sig, va? Och ja,
Och den svenska kronan har ju tappat värde i förhållande till dollarn, vilket innebär att vi får betala mer för samma mängd alltså i det här. Och jag är inte så där helt säker på att även om man så att säga tar med ja, skillnaden i valutapris då i den här ekvationen med vad det globala oljepriset är. Mm, och jämfört, så är jag inte helt säker på att den ekvationen går hem riktigt alltså. Och som sagt, det här gäller ju för medierna nu att göra vad de är åtsagda, antingen de vill eller inte. Så vi kan ju liksom åka runt här lite som grädde på moset i princip och göra oss märkvärdiga då, om vi vill. Alltså inte. Ingen bra grej just nu alltså. Och så säger en annan komponent i potten är att Sveriges tidigare i veckan fick klartecken från EU att under en 3-månadersperiod tillfälligt slopa energiskatten på bensin och diesel om man så önskar helt. Men även det tillståndet måste hanteras av en ny regering och riksdag, och det har vi ju ingen. Och det är kanske ett tillstånd som är ja. Ja, utskottens fördelning, det är visst klar nu då. Mm. Så kan man ju ha det. Mm. Men någon regering? Nej, det verkar inte ha någon. Nej, man vet ju inte vad det här är. Kanske blir en samlingsregering då, som vi har sagt. Ja, man vet ju inte. Ja, ja. Bara 1,31 är ju ingen höjning att tala om, tycker svensken då naturligtvis. Elpriserna ökar mycket, mycket mer alltså. Så det är ju ingenting. Det är ju skitsamma liksom. Ja. Och man får nog nästan tycka att det här börjar bli löjligt. Men man får samtidigt jakt på då att alla människor förstår inte särskilt mycket. Eller många människor förstår inte särskilt mycket alls. Och det får man ju liksom inte himla med ögonen åt i allt för stor och öppen utsträckning i vart fall. Det blir bara dålig stämning då. Och Sverige och Danmark har ju bevakning på ledningarna, och den polska tidigare polska utrikesministern då, ja, Radoslav Sikorski, han tog bort det här tweetet om sabotaget av gasledningen Thank you USA. Jag vet inte om det inte blev lite övertydligt, men det må ju vara som det är med den saken alltså. Det må ju vara så alltså. Ja, och ja, för detta amerikansk regeringsrådgivare anser ju då att Polen, USA och Sverige är inblandade i attacken mot Nord Stream. Mm. Man skulle kunna tänka sig att Norge har gjort det där, så väntar man lite med Sverige också. Så. Mm. Vilket då i sådana fall talar för att då kan det bli rätt tråkigt här alltså. Men det har vi väl förtjänat, så det gör ju väl ingenting så där egentligen. Måste det bli så måste man ju det alltså. Ja. Och ja. Vi har ju en speciell situation i alla de här Five Eyes-länderna. Det är ju så också. Det är liksom, det är baksidan på det här. Det måste ju rätas upp alltså. Och ja, explosionerna skedde nära den svensk-polska elkabeln, som vi sa tidigare, och specialister inkallade för att, ja, så att säga, det kommer att ta ett tag, eller kanske aldrig då, som med Estonia ungefär. Och jag vet inte. Kanske har de micklat med den polska kabeln också själva. Mm. Och det finns också dokumenterat. Mm. Kan det vara så? De ska ha i alla ändar så att säga. Mm. Det kan vara så alltså. Det kan ju vara en väldigt noga planerad stingoperation det här. Och ha en fullkomligt sagolik omfattning. Mm. Och gäller er så kan ni ju vara helt säkra på att ni åtminstone förekommer i anslutning. Det är ju liksom det de här plattformarna har varit till egentligen. Mm. Mäta ut tankar och känslor. Preferenskartor över individer.
Det där är ju lite speciellt alltså. Och ja, för svensk del har alltså säkerhetspolisen tagit över utredningen eftersom det kan röra sig om ett allvarligt brott som till viss del är riktat mot svenska intressen alltså. Och ja, det finns alltså närhet då, eller 500 meter i direkt till, i anslutning till, då kan man också säga nästan i sådana här sammanhang. Alltså det är, ja, Swepol Link alltså. Mm. En kraftledning som används för att importera och exportera el mellan Karlshamn i Sverige och Polen. Ja, kabeln är för tillfället avstängd, vilket har varit planerat sedan tidigare. Och varken svenska eller polska myndigheter vet därför om den skadats. Alltså. Ja, det är klart vi funderar på om det har hänt. Men vi fick ju ganska snabbt en bild att den ligger ungefär 500 meter bort från en av detonationerna, säger Per Kvarnefalk, avdelningschef på Svenska Kraftnät. Alltså, nu har myndigheten tillsammans med sin polska motsvarighet kallat in specialister som ska undersöka eventuella skador. Alltså, vi vet inte hur allvarliga detonationer under vattnet var. För att säkerställa att det inte har hänt något kommer vi att göra mätningar i början av nästa vecka, säger Kvarnefalk. Alltså. Ja, Polenkabeln togs i drift under 1990-talet och är enligt Svenska Kraftnät viktig för att kunna importera el under tider på året då den svenska produktionen inte är tillräckligt. Men det är också viktigt att kunna stötta Europa med den kraft och produktion vi har. Vi klarar oss utan kabeln en viss tid, men det är klart att det kommer att påverka om den skulle vara utslagen en längre tid, säger Kvarnefalk. Jag vet inte om de flaggar för något här. Ja, ja, men så kan det ju bli alltså. Ja, faktiskt. Ja, man får väl förundras över att de inte sprängde kabeln till Tyskland då kanske, jag vet inte. Mm. Det är lite eljest alltså. Och Electrolux säljer lilla stugan för 450 miljoner i Schweiz. Så där alltså. Ja. I Australien, Five Eyes-landet, så har man en jättedataläcka. Mm. Jag vet inte, det är ju konstigt alltså. Faktiskt, som det kan bli alltså. Och man pratar alltså från olika håll om att göra denna journalist Lou Dobbs till utrikesminister. Och jag vet inte, Steve Bannon håller honom otroligt högt. Alltså jag tycker också att han är bra alltså, men... Mm, jag tycker ju trots allt Mike Pompeo är en riktig utrikesminister. Alltså, Lou Dobbs, han är väldigt civiliserad på det viset. Han varken ljuger, stjäl eller bedrar på det sättet. Det är lite, han tycker säkert om den här Doug McGregor. Det, så att säga, det gäller åt andra hållet också. Men som sagt, det är i en tillvaro där väldigt, väldigt mycket bygger på att sköta sig själv och skita i andra. Alltså enskildhet och maximering, ja. Ja, då måste man liksom räkna. Man kan inte spela utifrån att motståndaren spelar på samma sätt som man själv gör. Eller som man önskar att motståndaren gjorde. Eller vad man nu ska säga det så, uttrycka det som. Mm. Ja, det där är ju liksom lite eljest helt enkelt. Jaha, och... ja, det här med att härska genom söndring har man nu kommit fram till att... man kommer att sätta hårt mot fiender som försöker sönderdela Iran genom att så oenighet bland människor. Ja, har man kommit på det här alltså? Ja, det här med Mossadegh var ju rätt länge sedan alltså. Mm. Ja, den iranska befolkningen är som alla andra befolkningar splittrad av just den enkla anledningen. Mm. Man behöver ju liksom bara kontrollera hälften, den andra kontrollerar sig själv då. Mm. Ja, det är lite som det är, kort sagt. Och ja, det är väl klart för alla nu att med Kearsarge och såna här grejer, och man har ju övat då i anslutning till de här installationerna på botten. Mm. Och som sagt, need to know basis gäller. De får inte ha en aning.
de som inte behöver ha det. Det är bara så. Och Glenn Greenwald, han säger då, eller ställer den retoriska frågan då, om Ryssland verkligen skulle sabotera sin egen pipeline. Och det är liksom det enkla sättet att se det. Det skulle de naturligtvis inte då, men då har man lite mer komplicerat, som Lena Melin då till exempel. Så, ja, de kan vinna det här, och här är de enda som har något att tjäna på det där liksom. Okej. Men i förlängningen då, hur går det med kampen med djupa staten då, till exempel de här de överstatliga organisationerna som man inte vill ha? NATO vill man inte ha heller. Blir det bra att göra sådär då? Ja, som sagt. Antingen finns den djupa staten eller så finns den inte. Det var det liksom. Ja, lite trevligt faktiskt. Och som sagt, ja. Någonstans så kommer det naturligtvis att bryta ordentligt, det är helt säkert. Och när är det, vet vi ju inte exakt. Men hur det är planerat, det kommer ju vara planerat så mycket det bara går, eller i möjligaste mån då, för att det här ska gå så friktionsfritt som möjligt. Det som inte kan gå friktionsfritt kommer att krävas att gå på annat vis alltså. Och det är också nödvändigt att du får göra det. Faktiskt. Men det gäller att veta att det måste bli så också. Och ja, det är ju vad det är helt enkelt. Och vidare då så kan man ju ja, konstatera då att man ska då låna pengar för att betala räntorna. Och det börjar bli uppenbart för alla att det verkar inte vara någon bra idé alltså. Om man inte kan minska de här lånen, utan lånemassan bara ökar, då är det ju liksom, då är det ju bara en tidsfråga innan räntekostnaden ändå blir för hög. Alltså det här, det börjar folk att förstå. Det går ju inte så snabbt i början alltså, ingen bra acceleration alltså, men ja, det, nu är vi i fart där alltså, sådär, så att det är liksom rätt okej ändå. Får man nog säga. Mm. Som sagt, det är ju många som vill prata om något roligare och trevligare än verkligheten numera. Och det märker ni ju naturligtvis i det sociala sammanhanget, att det här kommer ju att bli alldeles förskräckligt för många människor att ta till sig. Vi har ju inte den, som befolkning betraktar, den minst guppiga resan framför oss. Nej, det är ju så alltså. Faktiskt. Mycket speciellt alltså. Och det här har ju hållit på en bra stund, och kopplingarna till USA, de är helt enorma alltså. Och de här utvandrarna och allt det här som Moberg beskrev, var inte han liksom ändå en sån här kille som att han lite grann åt pelarorden och det här och några sådana där prylar. Det var Gunnar Segerstedt, han var, ja, de var ju bort från som de var, barn av sin tid, men ja, rid i natt. Mm. Rid i natt, ja, budkavlen går. Mm. Ja. Ja, som sagt, och Dmitrij Peskov, han hävdar ju då att det går faktiskt inte att komma nära Nord Stream då utan att upptäckas. Och svensk-dansk övervakningsutrustning sköter det där. Och nu vill han ha dokumentationen. Ska de säga nej? Går inte så bra. Fungerar inte helt enkelt. Faktiskt. Ja, det är lite udda får man väl säga. Och när, ja, vad ska vi egentligen inte säga så mycket om det här med konflikter i östra Ukraina längre. Det är ju så att säga som det är. Mm. Och Italien förhåller sig till omvärlden på ett lite annat sätt. Ja, så är det också. Faktiskt. Och svenska medier då säger att det är nonsens det här med att Biden har sagt vad han har sagt och att Victoria Nuland har sagt vad hon sagt. Och, ja. Ja, det vet man ju inte. Det kan ju vara så, det kan vara nonsens. Mm. De kanske vill alla så väl. Ja. Faktiskt. Man vet ju inte. Och
I övrigt så får vi konstatera att den här dagen redan är liksom fullbokad. Så. Den djupa staten är oerhört pressad. Den har ingen handlingsfrihet alls, alltså. Faktiskt. Som sagt, de här ukrainska områdena då ansluts under dagen alltså. Och det här med annektering då, och vad är det här? Och varför vill man inte utreda det här valet då? Det är väl inte så att det saknas spårbarhet på valsedlarna, det är det väl inte? Och skulle man nämna det då kanske, då skulle ju naturligtvis det komma med vändande post. Jag vet ett annat land som också har den metoden. Ja, eller använder sig av den metoden. Så egentligen så det här att dels som man då i det här då framgångsrika valet, som man i amerikanska medier skriver upp då för Sverigedemokratisk sida och sådär, så finns det ju en medvetenhet om att det här med noll spårbarhet, det är liksom inte seriöst alltså. Faktiskt. Det är helt oseriöst. Vi har valhemlighet istället. Det är bättre att ingen vet vad vi röstar på då. Då får de hellre valfuska alltså. Ja, vad ska man säga alltså. Det ena ligger inte före det andra i prioritetsordning, det säger allt alltså. Ja, maritimans ubåt stängd alltså, Nordkapan där, och det är funnits radioaktiva ämnen. Det här med radioaktiviteten är ingen liten fråga alltså, det kommer upp i ljusa verkligheten. Vad är det där för någonting egentligen? Det är ungefär som metangas. Hur livsfarligt är det här egentligen? Kofisar, livsfarligt. Ja, så vet vi. Ja, ni förstår själva, det här är ju lite sådär. Ja, vi måste förstå den verkliga innebörden av en massa saker. Och som sagt, en vän viskade i örat mig och uttryckte att ja, det här ABB Siemens alltså, har de möjligen någonting med den här transmissionen av elkraft att göra i de här sammanhangen? Alltså Tyskland och Skandinavien och så. Finns det styrningen, alltså transmissionen på den där? Är det någon, liksom, någon speciell firma som har någon form av världsledande roll i det här? Det är inte det, nej. Nej, de har ingenting med dammar att göra, de där, va? Och de säljer inga turbiner förresten i gasledningar, sådana här, som, det gör de inte heller, nej. Och de har ingenting med kärnkraft att göra heller, nej. Det har de inte heller, nej. Jag bara frågar, alltså. Det är åt en vän alltså, så det är inte jag som undrar alltså. Nej. Ja. Jag blev ombedd att fråga det kloka auditoriet då hur det var egentligen med de här grejerna. Och ja, som sagt, Donald Trump, han säger då rakt av att de här attackerna mot gasledningarna då kan leda till världskrig alltså. Ja, det innebär ju på definition att de måste ju två stycken stora kärnvapenmakter vara inblandade då. Om det ska kunna få närheten av den signifikans som krävs för att kunna kallas ett världskrig alltså. Jaha. Att Ryssland är inblandad, det är helt säkert alltså. De verkar inte ligga luven på Kina i den här frågan, så det lär inte vara det heller. Då. Inte Indien heller. Inte Israel heller faktiskt, nej. Vad kan det vara? Ja, jag vet inte. Som sagt, det är vad det är. Och ja, det här är ju naturligtvis som alltid nu att vi får ju sitta och åka runt en hel del här. Och man spekulerar i pressen då, eller i svenska medier i alla fall, hur en sprängning kan ha gått till. Och det klarnar ju, klarnar upp då i det här helt klart. Och de är tvungna att göra det här på ett sätt så att folk resonemangsmässigt faktiskt själva kan betrakta situationen på ett mer initierat sätt. Ja, dra slutsatser helt enkelt. Nå insikter, förståelse och så vidare. Jaha, och som sagt, det här med stora truppsammandragningar och så vidare. Det, ja,
De ska alltså anslutas idag fredag klockan 15 har jag för mig att det var. Var en halvtimme eller sådär kanske. Ja, det är lite speciellt kanske. Det händer ju inte varje dag heller och sådär. Och det är ju en del mindre saker som händer också. Sådär som att präster förskingrar och allt det här som alltid händer i alla sammanhang numera. Mera uppenbart om någon anledning också. Och ja, det är en fantastisk tid. Det här, det är helt fantastiskt att få uppleva det här som människa, och det är ännu lite mer fantastiskt att som människa få uppleva det här tillsammans med er i det här och faktiskt se hur vi utgör den förändring som vi vill se i verkligheten. Det tycker jag är alldeles, alldeles fantastiskt alltså. Och Lena Melin, hon håller flaggan lågt alltså. Ingen vinner på gasattentatet utom Ryssland. Och man kan ju hålla på lite grann sådär alltså. Ja, svenska utrikesdepartementet och premiärministern tycker att Krim är Ukraina, Donetsk är Ukraina, Kherson är Ukraina, Luhansk är Ukraina, Zaporizjzja är Ukraina, och Sverige, ja, fortsätter att stå bakom Ukraina. Det är väl ungefär man kan säga att ja, som är Taiwan då alltså. Som är Kina. Eller hur fan menar de alltså? Ja, jag vet att ni vet det sådär. Men jag bara tänker så. Det är svårt att se att det behöver bli jättemycket mer uppenbart. Det behöver kanske möjligtvis bli lite mera eftertanke i det här sammanhanget alltså. Det är helt uppenbart nu vad det här. Motsägelsen är så tydlig det någonsin kan bli. Alltså, det kan inte behöva bli. När man till samma givna förutsättningar håller fram olika utfall. Liksom. Jaha. Mm. Ja, men då är det ju som det är alltså. Faktiskt. Och ja, internationella organ är naturligtvis sådana som IEA till exempel. Det är uppenbart vem som har gjort vad och så vidare. Och det här med priserna på dieseln där. Och jag vet inte om vi tog upp det förra gången, det gjorde vi kanske inte. Men Sverige då hade i våras där ett pris på 26,97. Och i samma veva då har man i Ryssland 3,88. Vad beror det här på egentligen? Det är valutaeffekter alltså, säger man. På branschhandlarföreningen då. Jaha. Som inte vet hur prissättningen går till inom bolagen. Jaha. Men de har inte köpt några terminer på valutan med valutamarknaden. Det finns inget sånt där. Så de har liksom, de har inte en jävla skock med människor som sitter och handlar på valutamarknaden för att försäkra bolaget mot valutaeffekterna. Det har de inte. Tänk, det tror jag de har faktiskt. Jag vet att det låter otroligt, jag vet det. Men jag tror ändå att det är så faktiskt. Det skulle nog löna sig att ha ett par anställda för det bara. Jag tror faktiskt det. Ja, ser man att de gör dåliga affärer på så vis, då får man ju först undersöka att de håller på med annat än vad de har sagt att, man har sagt att de ska göra. Och det får man naturligtvis göra. Men nej, jag vet inte fan alltså. Jag har hört talas om att det finns sådana där avdelningar faktiskt. På en del typer av bolag alltså. Som håller, alltså, ja. Eller kanske är fel. Jag tror inte det. Nej. De som tror det får fortsätta att käka snorkråkor helt enkelt. Det är vad som bjuds till fredagsmys för dem helt enkelt. Och ja, varför alltså, de betalar ja. Men borde det snåltarmen i svensken vad fan för fan under 4 spänn alltså. Vad jävla man ska tjäna liksom. Inte? Nej. Nej, men då är det ju som det är liksom. Nej. Ja. Och som sagt, det gick ju ganska snabbt när man gick ut med det här. Och fantastiskt nog för Sverige så går ju försvarsföretagen väldigt, väldigt bra. De till och med växer som under kalla kriget. Ja, men ni hör ju själva. Alltså, det är ju faktiskt riktigt komiskt sådär alltså.
på det viset. Och nu ska vi hållas upp lite på tå och vi ska skrämmas och så vidare. Vi kan väl avsluta med att det går åt helvete för H&M där. Och jag vet inte, de där lirarna som... Det var något jävla bolag där någon gång. Alltså, jag vet inte, fan hur det var. Alltså, jo, det vet jag ju. Det vet jag ju faktiskt. Och man kan, jag skriver så här, jag går verkligen dåligt för vissa kretsar. Och tro mig när jag postulerar att det finns någon som går mycket illa nu. För vad de ställde till med då. Och med då avses inte främst att öppna fik på Hennes och Mauritz och Lens City. Alltså. Men nu kommer ingen undan faktiskt. Det är väl som det ryska huset och... Den där Kriström advokatbyrå och sådana där grejer. Alltså det verkar komma i kapp alltså. På något märkligt vis. Jag vet inte fan hur det kommer sig egentligen. Det verkar liksom planerat. På något jävla vis verkar det ändå vara planerat. Konstigt alltså. Tidigare Lundin-VD begär 94 miljoner i ersättning för advokatkostnader. Alla jublar naturligtvis. Det är fullkomligt rimligt alltså. Snubben är misstänkt för att ha begått folkrättsbrott. Och det går liksom inte att ta ner i det här jävla ruttna systemet. Och nu begär han 94 miljoner i ersättning för advokatkostnader. Folket jublar alltså. Naturligtvis. Mm. Det är ju fantastiskt helt enkelt. Mm. Och om, när folk har fått den här smällen på 94 miljoner, då blir han frikänd ovanpå det, tror jag. Faktiskt. Mm. Då kan man säga att då kommer människor tycka att det svenska rättssystemet, det är sådär. Alltså, är det säkert att det inte behövs reformeras? Alltså? Lite verkar i alla fall. Fan, det får väl ändå finnas gränser. Alltså. Det, man kan tänka sig, förr eller senare kommer vi till den punkten. Det är bara så. Är det nu eller har vi passerat? Jag vet inte. Ja, det är ju som det är med den saken naturligtvis. Och... vi har en fantastisk tid. Vi har en fantastisk tid att se fram emot. Det är helt säkert. Och jag tycker att vi kan faktiskt vara gladare nu. Det är mycket som kommer. Och vi ser att det kommer. Vi förstår vad som händer. Mm. Och som sagt... det enda vi behöver egentligen alltså tro på, det är att det faktiskt finns någonting som vi kallar för den djupa staten. Det är det enda. Då faller sig resten som en gammal gärdsgård. Och med det, kära vänner, så vill jag tacka för det visade intresset. Och jag önskar er en fantastisk, trevlig helg. Och om inte omständigheterna så kräver, så hörs vi på måndag. Trevlig helg.